Den är riven. Så, nu kör vi. Ja. Vi filmar nu. Här stod Gunnars ladugård. Den är riven. Och nu kommer vi till... Här stod Gunnars hus. Det säger grannar att det har brunnit ner för länge sedan. Och ser jag? Jag ser inte det röda huset. Där, jo, det här nu. Där uppe ligger det röda huset där Ingeborgs pappa bodde. Det står kvar och är fint. Sen åker vi framåt till det som jag anser vara Arturs hus. Det låg på andra sidan vägen. Här kom det vita huset, är precis som jag minns Arturs hus. Nej, vad tog huset vägen? Ja, sen kan du ta prästgården då. Ja. På andra sidan vägen, bredvid lagården, där låg prästgården och den finns kvar fortfarande. Så, nu filmar vi rakt fram. Nu kör vi genom Fagerhult. Först har vi kyrkan. Jag ser inte kyrktornet. Där. Där kyrktornet. Nu kan jag sluta. Nej. Nu ska vi genom Fagerhult centrum. Jaha. Rakt fram. Det var väl Fagerhult? Nu stänger vi av.